Hallå bloggen, jag är vid bussen och titta här har vi vår vän Anders. Tjena, får vi säga hej till bloggen här. Hej till bloggen. Han håller på att koppla här, massa ström, man begriper inte riktigt, men här är massa svåra grejer. Och så har vi kopplat nu så att när bussen står still så kan vi ändå köra kylskåp och vattenkokare och kaffemaskin och sådana där saker via de här batterierna som sitter här bak. De vanliga batterierna sitter där inne, ser du dem? Och nu har vi kopplat batterier här då, va? så att vi ska kunna ha lite bra när vi ligger still länge och kan ha frukost och sånt i kylskåpet. Mycket bra, så vi har fixat här nu och där bak i den luckan, där är nämligen kylskåpet. Och sen så är det då vattenkokare och massa grejer då. Men det är mycket sladdar, men det blir snyggt nu Anders. Nu, titta, nu stänger vi till här. Det betyder att nu är vi klara. Ha det bra, hej då!